Hallå där! Mitt namn är David Bartosson och jag jobbar som naturvårdshandläggare här på Kumla kommun. Och just nu står jag på vad som kan se ut som en ganska tråkig plätt med jord, men det här kommer bli ett av de mest intressanta områdena i hela Kumla stad. Om du har lite naturintresse, det vill säga. Därför att det kanske inte ser mycket ut för världen just nu, men det är faktiskt skillnad mellan den här jorden och den här jorden som står från högen. Den här jorden är nämligen mycket mer, mycket mer näringsfattig. Så på den här jorden kommer det växa helt andra växter än vad det skulle gjort på jorden som är bara här runt omkring i området. Och det är det här vi satsar på. Det här ska bli en vacker äng. Det ska bli alldeles prunkande frodig. Det kommer vara fjärilar och humlor och bin och allt vad man kan hitta här. Allt tack vare det här och lite ändrad skötsel. Och det kanske ser lite mer busigt ut. Men också ganska härligt tycker jag personligen. Och det sparar också pengar, för det är billigare faktiskt att sköta om en äng än en gräsmatta. Men det har inte hänt mycket än. Men om ett par månader, när det inte är riktigt så kallt och den här inte är stelfrusen, då ska vi tillbaka hit och då ska vi börja så in fröerna. Och då kommer det börja hända grejer. Så vi syns om ett par månader.